Ja, vi vill ju att den här galan ska gå i kärlekens tecken. Och tyvärr så är det ju väldigt mycket hat på nätet. Och det är ju så att det är mycket hatkommentarer på nätet. Och det är också där de finaste kommentarerna är. Det är lite så att vi är blygare in real life, tyvärr. Vi vågar inte säga som det är liksom till varann. Och så är det så sorgligt nog att det tar 100 bra kommentarer för att ta bort en tråkig kommentar. De där elaka kommentarerna, de borrar sig in i en och så stannar de kvar där. Och det gör ont. Och det är inte konstigt att det gör ont, för det är grymheten i att vara människa. Vi bryr oss om vad andra tycker, och det i sig är inget dåligt. Sen är det så att på internet så har vi skapat en frizon, och det är ju på gott och ont. Det är så att folk får vara sig själva på nätet, men det har också gjort att vi får betala priset av att vissa som är idioter kan blomma ut och vara ännu mer idioter och vara det utan konsekvenser. I onsdags var jag med om ett gäng fulla killar som var sviniga när jag skulle köra stand-up. Det här hände då in real life. De bara såg till killar som jag inte känner och bara sabotera fullständigt för mig när jag uppträdde. Och det gjorde såklart jätteont, fast jag har stått på scen hur mycket som helst. Jag skrev om det på Instagram, och det ledde till att jag fick över 1000 kärleksfulla kommentarer. Och några sviniga såklart. Men tidningarna plockade upp det här, och när det stod i tidningen så har det ett annat genomslag. Det var väldigt många som läste om det här som hände, och då började folk på gatan komma fram till mig och stanna mig för att så här, krama mig och bara säga så här: skit i de där svinen, vi tycker du är bra. Och så köpte jag takeaway, köpte falafel, älskar falafel i arab. Då låg den här lappen låg då i min mat när jag packade upp den. Det är en tjej som jag inte känner som bara har valt att så här, vilja peppa mig. Hon har mycket att göra, men hon tar sig ändå tid att lägga ner den här lilla kärlekslappen till mig för att göra mig glad igen. Och jag blev så glad så jag stod fulgrät i flera minuter som en liten treåring. För det är så jäkla fint när vi gör sånt här för varann. Kärleken segrar alltid, det är så. Visa kärlek. Sat awake and watched the dawn turn bright. I wonder where you slept last night. I thought we made our wrongs turn right. Let's try to have a talk without a fight. Was I naive to believe we could learn from mistakes, turn hurt into faith? Cause I can see, yeah, I was blind, but in hindsight, I realized that you're the reason why, you're the reason why I feel more so high. You're breaking me down with every brick, but who would pick up the pieces when it all falls down? When it all falls down, when it all falls down, yeah. Who would bring up the pieces when it stop me, and I'm not looking in the rear view. It's just me in the highway, where I'm no longer near you. Cause how could I be so naive to believe we could learn from mistakes, turn hurt into faith? Cause I couldn't see, yeah, I was blind, but in hindsight I realized that you're the reason why. Falls down.
pick up the pieces when it all falls down. Yeah. I sat awake and watched the dawn turn bright, 'cause now I know where you slept last night.